4111, en reklam-tv-kanal, kan ses av 85 000 hushåll inom ett område. I ett slumpmässigt urval på 1200 hushåll har 119 sett reklamen för ett nytt hårschampo. Hur många hushåll inom området kan förväntas ha sett hårschamporeklamen? Ja, vad vi kan göra först är att vi måste veta hur många som har sett i förhållande till den som de har testade. Så 119, inte 112. 119 som har sett det. För de som de har frågat. Titta. Ah, det är lika bra att sudda bort allting så att ni ser. 119 dividerat med 1200. Om vi vill veta hur många så multiplicerar vi med hur många hushåll finns i samhället. 85 000. Så 119 dividerar med 1200, förlåt, 0,099. Ni behöver inte sudda bort den. Och sen multiplicerar vi med 85 000 så får vi 8429. 8429 hushåll. Hushåll som har sett det. Förväntas i alla fall.